Välkommen till Bandjournalen 17 augusti 2025. Och vi ska som vanligt ta en titt på de intressantaste, viktigaste, nyaste och äldsta Kiss-nyheterna. Och vi börjar i New York City, där John F. Kennedy Center for the Performing Arts har tillkännagivit de som ska få pris i år. Och då pratar vi om countrymusikern George Strait, skådespelaren Sylvester Stallone, sångerskan Gloria Gaynor, skådespelaren Michael Crawford och självklart våra favoritrockare Kiss. Alla de här kommer få utmärkelser för framstående insatser. Normalt sett så brukar man bara skicka ut en pressrelease om det här. Men efter att Trump-administrationen tog över så har det hänt saker. Trump själv påstår att han kommer dela ut priset den 7 december och att det kommer sändas direkt i amerikansk tv. Bandets ursprungliga medlemmar, de har ju kommenterat det här. Och jag citerar dem allihopa. Peter Criss: jag känner mig så välsignad. Det här är den största äran i vår karriär. Paul Stanley: ända sedan våra tidigaste dagar har Kiss förkroppsligat den amerikanska idealet så att allt är möjligt och att hårt arbete lönar sig. Gene Simmons sa: Kiss är förkroppsligandet av den amerikanska drömmen. Vi är djupt hedrade över att få Kennedy Center-utmärkelsen. Och slutligen Ace Frehley: en dröm som gick uppfyllelse som jag aldrig trodde skulle förverkligas. Sen har det även kommit kommentarer från de andra Kiss-medlemmarna, men vi spar dem. Författaren och låtskrivaren Ken Sharp, som vi har nog pratat mycket om och som har skrivit flera böcker om Kiss. Han gör nu musik med flera Kiss-personas och det handlar om en tributskiva till The Raspberries. Det bandet gav ut 4 stycken album mellan åren 1972 och 1974. Och Ken Sharp har ju följt bandet noga genom åren och för en tid sedan så gav han ut en rejäl textsten på mer än 800 sidor som handlar om bandets karriär. Och nu så medverkar han på en dubbel-CD med 37 låtar med många andra prominenta musiker på. Plattan kommer både fysiskt och digitalt den 12 december och bland de här 37 låtarna så har vi väskat fram några stycken som vi tyckte var lite mer intressanta. Seems like nothing I can do is right. My mind is aching and I'm sick of being so uptight. 'Cause I don't know what I want.
Det handlar om låten Ecstasy. Det är Eric Dover som har Eric Singer som trummis på den här låten. Vi har låten If You Change Your Mind med Ken Sharp. Han spelar gitarr och har producerat skivan. Eller låten ska jag säga. Låten. Sen har vi Last Dance. Och det är Evan Stanley som har producerat sin låt och spelar alla låtarna på den här plattan. Vi har I'm a Rocker, återigen Ken Sharp. Och där så har vi med en farbror som heter Woody Stocker från ett gammalt band som vi alla känner till från 70-talet, nämligen The Babies. Och sen så har vi hittat den femte låten, det var Hands on You med Cherry Curry. En gång i tiden medlem i The Runaways. Och så ska vi ge oss av till Oregon där vi har Tommy Thayer och hans bror. De har tillsammans en firma som heter Sten och Jord. Jag hade den hetat ifall det var i Sverige. Nu heter den Rock and Soil. Och det är Mike Thayer som är Soil och det är Tommy Thayer som är Rock. Thayer köpte in sig på det här familjeföretaget och han äger nu 6 tunnland med åkermark där han odlar vindruvor. Och som sen blir någonting som heter Tommy's Reserve. Sauvignon Blanc. Med reservation för att jag har bortsatt franskan här. Men det går alltså bra att köpa det här vinet utav bröderna Thayer. Och Tommys vin beskrivs som... Nu kommer det. Är ni beredda? Vackra aromer av mandarinblomma, passionsfrukt och frisk citrus med en subtil antydan av vaniljstång. Smaken är oklandrigt balanserad med lager av rubin, grapefrukt och vit persika samt exotiska kryddtoner. I denna fruktsalladen här. Hur som helst, vinet går bara att köpa via deras hemsida och eller på plats i Oregon. Priset per pava är mellan $33 och $45 beroende på omständigheter och sånt. En annan vän till podden, Brendan Snyder, har gjort en specialare där han har grävt fram Greg Giuffria, keyboardspelare en gång i tiden i bandet Angel. Och under den här halvtimmen så går de igenom allt som har med Angel, Giuffria och ett band som heter House of Lords. Giuffria har ju varit lite osynlig men han har inte varit ojobbandes skulle jag vilja säga. Men det var länge sedan det kom ut någon skiva. Och eftersom Greg är kompis med flera Kiss-personas, det vill säga Gene Paul, Bruce Kulick och nyligen även Tommy Thayer. Även denna Tommy Thayer. Och Thayer sa till honom, ge ut din musik själv. Och Giuffria gjorde det. Så att nu i somras så kom The Unreleased Remastered Demos. Och det material som Giuffria har samlat på hög under ett tag. Den här finns strömmande på Spotify, Tidal med flera ställen. Och jag rekommenderar den här halvtimmen hos Brendan Snyder. Ja, veckans fråga, en följetong. Och vad ställde vi för fråga förra veckan? Jo, helt enkelt, vilken är din 10-platta? Det vill säga, vilken skiva är det du alltid lyssnar på när du lyssnar på hela skivan? Det vill säga att du får inte liksom hoppa över några låtar. Och resultatet har kommit. Här tar vi topp 5. Nämligen 1. Rock'n'Roll Over. 2. Hotter Than Hell. 3. Unmasked. 4. Destroyer. Och på delad 5:e plats Alive och Dress to Kill. Hela listan finns på vår podds Facebookgrupp. Encore. Och då går vi förstås till nästa veckas fråga. Och den är lite tuffare skulle jag vilja säga. Det handlar om kisskistor. Och när det är dags för den där slutgiltiga dagen. Du får ju oftast inte vara med och välja i alla fall. Men om du hade fått vara med och välja och kisskistorna fanns i Sverige och de kostade ungefär $4,500. Hade du valt en kisskista att tillbringa den sista vilan i eller hade du valt en vanlig? Vi är jättenyfikna på svaret. Så att gå in på vår Facebookgrupp Encore
och svara. Och förresten, bara för att dra igång det här lite mer. Vi låter Gene Simmons berätta om det här i en intervju från 2001. And then tomorrow I'm appearing at the Jacob Javits Convention Center to debut the Kiss Coffin. Yeah, now explain to me. This is your latest invention. You've invented everything. Wait a minute. Where do you sit in a dark room and you come up with these things? You can literally be buried with Kiss now. This is true. No, this is absolutely Gene is not making this up. Gene, you spend most of your day inventing stuff, don't you? Where is his lab? The Kiss Coffin. The Kiss. You know, even more important than that, did you know that 7 out of 10 Kiss fans, when they pass away, they actually they leave behind a little bit of money. We're looking into a way to get that money straight to Kiss. Is there a way you can come on? Let me put it into a bank account and split it up 4 ways. Now 3. Split it up 4 ways. You're on crack. Yeah. It's just Gene and Paul, really. No, it's not true. Everybody makes lots of money. Look, at the end of the day, the Kiss Coffin sounds kind of morbid. It does look. It's a real coffin, very high class, completely waterproof. I can't believe you didn't bring one. It's at the Javits Convention Center. But let me say something. How much more does it cost? It's going to be about $4,500 to $5,000. What is so special about this coffin? I'm glad you asked, Robin. Go ahead. What do you do with the Kiss? Can you be buried in it? You can. It's completely waterproof. You know, in other words, no bodily fluids are going to seep and everything. But you know, really hi-fi. It's got Kiss all over it. So even the morbid stuff aside, you mean when you watching, close the coffin, you're right there in front of him? We're all over around them. We're around inside, outside, the whole thing. Beautiful. However, Yeah. here's the plus. You can enjoy it while you're alive. Sunday, you got the guys over, you're watching the ball game. Open up the coffin, grab a cool one because, babe, it's a cooler. Let me understand something. I can put ice in there? It's a cooler. That's what it doubles That's what as it really a is. Yes, and for I can real. be buried in it. Correct. I mean, Wow. I mean, there's nothing illegal about being buried in a Kiss coffin, is there? No, absolutely not. It's a legal coffin. God will open It- the pearly gates much faster. It meets regulation. What, And, you know, how did for you? the right, for actually, it's never been done before, but for $1 billion, I will actually get in the casket with you. Och så går vi mot höstens evenemang, i alla fall några stycken utav dem. Tidigare så har vi pratat om Vinnie Vincent och att han ska dyka upp i New Jersey på någonting som heter Chiller Theatre den 24 och 25 oktober. Och nu har vi fått reda på vad han ska göra. Han ska inte spela, utan han kommer att skriva autografer och hänga med sina fans under de här dagarna. Så att, välkomna till New Jersey. Ett evenemang som är lite tidigare och lite närmare är Trollhättan Rock City. Som vi ser så Marco är ju all in. Men bara för att hetsa lite mer så låter vi ytterligare en vän till podden få komma till tals. Gott folk! Nu är det bara en månad kvar tills Trollhättan Rock City drar igång. Patrik och Henrik och de andra har satt ihop ett späckat program för dig och mig och alla andra som kommer. Jag kommer att ta med, eftersom det är finalen på min 1975-föreläsning, kommer jag att ta med lite bilder och någon liten film som inte har varit med någon annanstans på turnén. Plus att vi ska titta på Detroit 75-halvtimmen på storskärm tillsammans i grupp. Kanske blir det lite grupparbete efteråt eller en liten workshop eller en liten sammanställning på 14 A4-papper där vi går igenom vad det är vi har tittat på. Om en månad ses vi. Trollhättan, Rock City, 13 september. Fantastiskt! Och slutligen, ja, då låter vi Evan och Paul Stanley ta en liten låt tillsammans. Som råkar vara Evans favorit utav Pauls favoriter. Vart det där rätt nu? Det tror jag. I alla fall, ha det så bra och så syns vi nästa gång igen. Wouldn't you like to know me? And wouldn't you like to show me you care? Wouldn't you like to take me